Ah! Lycka till. Åh, fy fan! Kom igen nu då. Kom. Upp. Nu ska vi se vad Max Palm har i kikaren. Och nu. Okay. Okay.
landed it! Aj, aj, aj!
Det var ju ballt. Du är så sjuk i huvudet, vet du det? Hur känns det? Ja. Ja. Lite misslyckande. Oh, vad säger du? Jag var ju närmare nu. Ja. Det blir så kallt i pannan. Man ska landa så där i latin. Det är som det värsta. Att det blir kallt i pannan. Men ska vi shapea lite till? Jag tror inte vi kan shapea någonting. Jag tror nu får det vara bra alltså. Vi ger upp. Ja.